passa på att fråga, han, ja, han känner sig väl kapabel till att sköta en sån här ringagård. Ja, det får du väl hoppas. Ja, jo då. Ja, och när ni blir gifta sen, då blir ju gården din. Ja, inte förrän jag faller ifrån förstås, och där kan ju dröja länge. Men vet du inte, det kan ju bli mer och mer faktiskt. Ja, det får du väl hoppas. Va? Att det dröjer länge, att det dröjer länge. Hörru, här kommer Beata, nu får du ta hand om henne, men sen förstår du, sen måste du skjutsa mig i station, för jag skulle handla lite. Ja. Du klarar väl jag av att sköta en sån här ringagård, tror du inte det är Beata? Jo, du är så duktig och ordentlig. Det är alltså den där rallarhusen som bara super och slåss. Jag är flicka och jag är alldeles vild. Nej, pratar inte om, vi pratar om något trevligare istället. Om giftermål till exempel. För det blir väl du och jag, Beata. Beata, det blir väl du och jag. Ja, det gör det. Vi ska gifta oss och småningom dela allt i oss. Odla eget hem av egen jord, ärva gård för svärfars död. Jag ska föda dig en son så söt, och vi ska göda oss med kongrins gröt. Du får kvinna och du får man när vi får.